Här åker bilarna. Och här bor vi i en djungel. Kalla mig kingen och kalla mig sången och kalla mig fången och kalla mig tingeltången. Bam! All right, allihopa, välkommen till en ny video. Fett kroppen som mår dun där. Det är dags igen, det är dags igen. För typ en vecka sedan så övernattade jag, Linus, Theo och Dulle var det på en ö. Det var den värsta natten vi har varit med om någonsin. Jag gick in på min favoritsida idag, Flashback. Kollade på så här sjuka ställen folk har övernattat på och läste lite. Det var någonting som nappade väldigt, väldigt bra där. Idén lyder så här. Jag såg en grabb skriva på, eller tjej, jag vet inte vad det var, på Flashback att personen tillsammans med sina vänner hade övernattat i en rondell. Hur sjukt låter inte det? Alltså det är det, eller? Jag nappade på det direkt och jag bara, jag vill testa det, jag vill övernatta i en rondell. Men jag vill inte göra det själv, jag vill ha med Daniel. Daniel är bakom kameran. Vi har en till hemlig gäst som vi ska dra och möta upp nu. Om du tror att du vet vem personen är, pausa videon och kommentera i kommentarsfältet. All right, så vi har packat. Och den här gången har vi med oss ett större tält och ett litet tält. Det stora tältet är för mig och Daniel, det lilla är för och jävlar, nu nämnde vi hans namn. Shit, jag vill sätta sensor, shit. Så vi har med oss lite nice grejer, sovsäck grejer. Så det kommer inte vara liksom onajs. Jag vet inte vilken rondell vi ska sova eller någonting. Vi har kollat på Google Street View, Maps allt möjligt. Och de här bilderna är jättegamla och så vidare. Så vi vet inte vad som är nice. Så vi kommer åka runt lite med bilen och leta. Nu är klockan typ så här 8-9 på kvällen. Så vi ska övernatta i en rondell i natt. Vi får se hur det går. Jag vet inte om det är lagligt eller olagligt. Skitsamma, vet du vad? Vi stänger bakluckan. Vi gör vår grej, vi hoppar in i bilen och rattar som aldrig förr. DJ! Till Samuel. Just det här, någon la det här kortet till någon på BAP som jobbade där och sa ge det till Samuel nästa gång han kommer till BAP. Vi öppnar upp kortet och kollar vad det är. 50 kronor också. Okej. Vad står det? Tja Sampe, du är fan kung och undrar om du vill spela CS. Om du vill så adda car niar eller vad jag menar. Kajkar. Har en gör en då. Vad skriver han? Har en grön dödskalle. Har en dödskalle. Och din burgare på BAP är så jävla god. Mitt nummer är bla bla bla. Oh, jävla, det kanske man. Ja. Oliver, om du vill nå mig. Vilken jävla kung, vet du vad? Jag ska lägga till dig på Steam, Oliver. Och vi ska lira ett game. För det här var riktigt kung. Han lämnade ett kort på BAP. Och skrev det. Och gick dit och käkade min burgare. Vilken jävla kung. Oliver, jag ska lägga till dig på Steam. Jag måste bara säga, här är vår hemliga gäst. Tjena. Det är Dulle. Dulle är den hemliga gästen jag snackade om förut. Så Dulle, du vet vad vi ska göra idag. Vi ska övernatta i en rondell. Det här är galet. Alltså jag tycker så här, folk övernattar på så här, vad övernattar folk på ställen? Badrum. Ja, folk övernattar i badrum, folk övernattar i sovrummet hemma. Vet du vad vi gör? Vi övernattar i en rondell. Men först måste du då käka någonstans. Vi är lite hungriga här. Schysst middag. Vi står här på Gullmarsplan. Klockan är typ, vad är klockan? 21:13 är klockan. En grej. Okej? Okay? Ja. Nu kommer det. Jag vet, det kommer hatet. Vad fan har du? Lyssna, de som är med mig. Daniel, jag ska vara ärlig. Jag är med dig. Du är med mig. Jag älskar bananpizza. Okej, jag diggar banan på pizza. Men jag tog faktiskt en vesuvio. Där är middag i alla fall. Nu ska vi käka och prepara för bo i en fucking rondell. All right, vi käkade klart för en stund sen. Och vi åkte runt lite och letade efter så här rondell och grejer. Och kolla här. Jag tror vi har en rondell här. Det är ett alternativ i alla fall. Den är väldigt, väldigt stor som ni kan se. Eller ser man den så stor den är? Ja. Man ser. Den är inte överdrivet stor. Det är en rondell. Nej, alltså jo, den är stor. Men grejen är så här. Helst vill vi ha en rondell. Med massa träd runt omkring och lite så här buskar och blommor och blad och grejer som man liksom typ kan gömma sig där. Här kommer alla se oss. Jag vet inte riktigt. Boys, vågar du slagga här? Ja, för fan. Du vågar allt. Ja. Eller du vågar inte gå ut tältet. Nej. När du var någon utanför. Förmodligen vi fan då. Men okej, okay. Vi åker runt lite till, letar efter flera rondeller. Hittar vi någon bättre, då tar vi det. Annars så blir det nog den här vi kör på. Ja, nu kommer en bil, då måste vi tagga. Den här rondellen här är fan bra. Nej, det är den inte kommit på nu. Varför? För den är kingen alltså. Den här rondellen vid Nacka Forum, ni som vet, ni vet. Det här var en jävligt nice rondell innan. Det är ingen rondell längre, kolla, den är helt borta. Den är helt borta. Ska vi bara tälta? Ska vi bara tälta där, bara skiter i. Okej, det här är vår sista alternativ. Nej, jag vet inte hur den här är. Den är nice på Google bilder, Street View. Här har vi den. Oh, den är nice tjena. I mitten. Det här kan man göra. Vi åker in, ja, det är en djungel där inne. Vi är framme i rondellen. Det här är Nacka rondellen. Jag vet inte om man ska kalla den för. Okej, Dulle. Vad tror du om den här? Nej, det är grejen. Vi vill också stå här. Vi har inte riktigt alla bilar försvunnit. Vi vill inte liksom att vi ska inte bli exposade av för många koningar. Okej, här är vi. Okej, Det är massa vattenslangor och grejer. Okej, legit nu. Det kommer en snut. Det kommer legit en snut. Grejen är så här. Här inne i Nacka strand så är det en polisstation. Alltså en rätt stor polisstation tror jag. Så det åker polisbilar och motorcyklar grejer ut härifrån den här tunneln där. Som nu när vi var här inne. Vi stod där i 5 sekunder så kommer en polisbil här. Den brydde sig inte. Den åkte bara förbi och åkte rakt fram där. Jag tror det här kan vara bra. Men det är väldigt tätt. Jag menar, det här är riktigt nice. Vi har donker precis här. Men grejen är så här. När vi har gått in i rondellen. Då ska vi vara i rondellen. Vi får inte lämna den först i...
Jag vet inte vilket klockslag, men vi ska övernatta i en rondell. Och jag måste bara säga, vi uppmanar ingen till att göra det här. Ska vi helt ärligt så vet inte om det här är lagligt. Vi är bara dumma i huvudet och gillar att vara konungar. Vi är testkaninerna, okej? Okay? Ja, vi utgår från Flashback. Ja, exakt. Det är vi som gör det för er, ja. Så vi slipper göra det. Ja, exakt. All right, vi har bestämt oss. Vi ska köra i rondellen här i Nacka. Gen, det här kan ju vara farligt. Med tanke på att vissa bilar kör ju rakt in i rondellen. Så här krockar. Så jag kör drunk och sådär. Kör rakt över dem bara för att... Det står alltså ibland att det är bilar som har kört in i rondeller. Alltså inte så här små där man kan köra över, utan där det är träd och grejer. Så det är man lite rädd för. Och sen det är mycket så avgaser och skit. Jävligt fan, alltså det ligger där i rondell. Alltså det är sjukt egentligen. Vi kör. Okej, vi har flyttat in här nu. Vi håller på att sätta upp lite tält och grejer här. Så nu är det dags, boys. Nu är det dags. Det glider förbi, vad är det, 2 eller 3 snutbilar nu? Två. Ja, två snutar på... En piki och en vanlig. Ja, exakt. På några minuter liksom. Som sagt, det är polisbilar hela tiden. De gör ingenting. Ingen har stannat. Jag tror, alltså de måste ju ha sett oss. Det verkar vara lugnt hittills. Men om snuten kommer, då vet du fan vad du säger. Spännande. Spännande uppdrag. Dulle, du har bott på tre... Du har tältat på 3 olika ställen nu snart. Än har varit skön. Än så länge. Ja. Jag tror den här blir bekväm om man ska vara helt ärlig. Jag läste på Flashback. Ja. Det var ju någon jävel som hade... En jävla security som hade så här ringt Farbror Blå. Och sen skasat bort den därifrån. Så det kan ju vara så att en Securitas kommer och bara, tja, ni får inte vara här. Eller så går de ner oss. Vem vet? Ja, då är det krig. Då är det krig. Då är det krig. Tälten uppe. Vad händer? Det är bara de här 2 vi har. Det är bara de här 2 vi har. Jaha. Okej, det här är tältet som var på ön. Det här är Daniels tält. Så nu har vi upgraderat lite. Snut som åkte precis in där. Tjena, tjena. Vad är det? Fjärde? Det här är nog fjärde eller femte snutbilen vi ser nu här. Hur länge har det här? 10:15 nu. Vi ska flytta in alla väskor och grejer nu i tälten. Så vi uppdaterar den allt klart och vi kommer uppdatera er under hela tiden, under hela natten. Jag tror klockan är 10 nu på kvällen. Klockan är 10 nu på kvällen, ganska exakt. Vi ska vara hela natten, jag vet inte vilken tid, men när det liksom är morgon. Övernatta, det är det som är grejen, övernatta. Tjo, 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 välkomna. Här är vårt tält. Det är här vi ska sova. Vi har lite, om du stänger av din lampa. Så vi har lite en blingande flashlight här. Och vi vill ha lite extra disco. Lite sällskap och så att säga. Jag skojar bara, eller inte, ingen vet. Här är vi bänkade ikväll i en rondell vid Nacka. Vi har donken och allting, så... Men det kommer inte vi behöva, va? Jag tror inte det. Vi kanske har hemliga gäster som kommer med snacks i natt. Just det! Och här har vi DJ. Tjena på! Jag har hål i kalsongen. Det är bara för att jag är DJ liksom. Ska vara helt ärlig, det här är 1000 gånger skönare än ön. Jag säger bara det, ön var det värsta jag var med om. Det här är nice, det här är... Vi chillar här. Det jag är rädd för, det är bara att folk kan knalla över vägen och gå in här och bara... Ja, någonting med oss. Klockan är 22:26 och den är inte ens 10:30. Vi har många timmar kvar över natten här, så det är... Ja, det blir långt tror jag. Så tjena, tjena! Här har vi då, när jag var liten så gillade jag filmer, så... Här har vi en DVD-spelare. Jag har nya Ant-Man i den här. Nej. Den ska vi se. Eller ja, den släpptes förra året då. Men... Vart är ljudet? Den har stereo-högtalare bak, men... Jag har med mig AUX-kabel, så AUX-kabel som är kopplat till Samuels JBL, och så lägger vi den så har vi lite... Du är så jävla smart! Daniel, du är världens bästa! Jag har fan taklampor grejer, men fan det är som oss. Ligger i tält i rondell och kollar film! Okej, tjena hoppa, klockan är... Vad är klockan? Klockan är 23:33, all right. Så vi har varit i tältet nu i... Vad blir det? Jag vet inte, typ 2, nej. En och en halv timme blir det typ. Dulle, berätta. Vad är vår plan? För vi har inget snacks eller någonting. Vi käkar pizza innan, men vad vill vi ha? Vi vill ha snacks. Vi vill ha snacks. Grejen är, det finns en hemsida som heter, vad heter de? Snacksakuten.se. Ja, och där kan man då skriva in sin adress och välja vilka produkter man vill ha. Så kommer de och lämnar liksom snacks till dig på kvällen, typ till 2 på natten. Där när Ica och sånt stängt. Ja, när Ica och allt det där är stängt liksom. De kommer hem till dig. Så vi känner några boysen som har satt upp det här företaget. Så det är skitnice. Vi skrev till dem och bara, kan inte ni lösa lite snacks till oss? Vi övernattar i en rondell just nu. Så de skrev till oss bara, självklart, vi löser. Vart, när ska vi komma liksom och vad ska ni ha? Jag skrev en liten lista här. Och de kommer om... Halvtimme. Om en halvtimme typ. Ja, exakt. Så det är skitnice. Så vi tar gillar på lite snacks. Många polisbilar förbi här nu. Det är nog en 15 tror jag. Det är helt sjukt. Och moppar och grejer hela tiden. Säkert någon av er ska kolla här, tjena. Ni borde kommentera i kommentarsfältet, så här ställen vi ska övernatta på. Så här sjuka ställen. Tälta på så här. Och den som väljer
ett riktigt nice ställe där vi tältar på. Den får följa med. Den kan få följa den med. Den kan få följa med någonting. Jag vet inte, vad som helst, om den vill. Okej. Oh, tjena. Är han galen? Hon. Kolla, det är du. Bitt som på riktigt. Boysen här. Är det bra? Snacksakuten, jävla kungar. Vad har vi för trevligt här? Jag har fan lagt i en hel del grejer. Shit! Vi har lagt i en grej som jag tror ni kommer tycka är jäkligt otippat. Får se om ni gissar rätt på det. Den här? Inte så uppe, men det är sponsrat. Längst under ska ni hitta. En melon? Nej! Vill ni också ha hemkört snacks hem till dörren så snacksakuten.se. Ja, riktigt bra. Du, jag testade till min adress i häromdagen faktiskt, det gick inte. Är det så? Ja, men det är klockan ute. 2-3 på natten. Jag bor jättelångt ut också. Men inga rör, okej. Okay. Ja. Vi utgår från vårt lager i centrala Stockholm. Då, och sen hur långt ifrån det kör ni? 3 mil ungefär. Alltså. Ja, man får gå in och kolla. Är det så långt 50 mil därifrån? Ja, det kanske är det. Här bor vi i alla fall. Vill ni komma in och kolla? Ja, kom in. Kom inte på lilla. 2 kvadrat. Hundra lax per kvadrat. Här bor Julia. men här ska vi vara i något. Men nu har ni en jävla massa mansch i alla fall. Tack så fan. Det är en polisstation här inne. Så det åker polisbilar ut här. Det är 15 polisbilar. Här hela tiden. Nej, ingen som stoppat här. Nej. Jag vet inte om de ser oss. När ni kom här med bilen såg man. Vi såg väldigt lite. Man ser så typ som två. Men det skulle kunna vara typ 2 stenar egentligen. Eller det där typ. Men det här blåa. Ja, jag vet fan. Vi visste att du har tält så det där. Ja, men annars har vi inte tänkt på det. Nej, jag tror inte heller. Okej, klockan, vad är klockan? Typ 12:30 eller någonting. 00:21. Ja, 00:21 är klockan. Så vi har varit här några timmar nu. Typ 2,5-3 timmar, jag vet inte fan. Vad gör han? Tjena. Välkommen till Snurra hjulet med samarbete på IETL. Det vi ska göra då, nu vi kommer på lite roliga idéer. Vi har en att vi ska åka taxi. Åka taxi, kan vi se, runt rondellen, typ 10 varv tänkte vi. Så tänkte jag såhär, vi beställer en taxi eller en Uber. Typ kanske såhär, ja, precis bussplatserna bredvid där. Sen hoppar in i taxin och säger bara, kan du köra runt den här rondellen 10 varv bara och släppa mig sen i rondellen. Så bara går man in sen här i rondellen. Det vore så jävla kul att bara se honom köra 10 varv runt rondellen. Alltså jag vet inte fan. Det är en idé vi har, och det är då röda. Så det är typ roulette liksom. Sen har vi här då, beställa Uber Eats. Och så skriver vi adressen. Typ, vi säger Donken som ligger här precis bredvid. Och sen kommer han ringa när han är framme. Och bara, det är du? Då säger man bara, jag är i rondellen. Kom över till rondellen. Så försöker vi få han att komma in till vårt crib här. Och lämna maten här inne. Ja, någonting av det ska vi göra nu. Så vi snurrar på hjulet och ser vad det blir. Blir det röda så blir det åka taxi 10 varv. Blir det vita så blir det beställa Uber Eats. All right. Jag bara säger att den här fick jag av en konung som gjorde den här på träslöjden. Han gav mig den här på typ så här Dreamhack eller någonting tror jag. Så nej, han gav den till mig på BAP faktiskt. Så big shout till dig som gjorde den här verkligen. Den är riktigt kunglig. Jag säger bara så här. Let's rumble! Let's rumble! Det är vitt. Och det är beställa Uber Eats. Okej, så jag tänker så här. Okej, vi går in på luren, beställer Uber Eats. Jag tänker upp en pizza. Men jag vill göra den här taxigen också. Vi gör den. Men vi börjar med Uber Eats-grejen. Och ja, det blir nice som fan. Okej, vi sitter och håller på. Jag tar en ny adress. Och så tar vi vart jag är här någonstans. Lägenhet, svit, slash våning. Jag skriver svit, lite. Ja, det här är en svit. Företag eller byggnadens namn. Vad ska vi skriva? Rondell. Rondell. Levererat i dörren. Egen anteckning. Vi tältar i rondellen. Och sen leverans i dörren, ta det. Ja, leverans i dörren, ska vi se. Ja, men vi är klara. Vad vill du ha? Vad vill du ha, Daniel? Alltså, jag är mätt. Typ italienska pizzor. Italiensk pizza. Apollo! Räka gorgonzola! Vill du ha det? Fan. Helt ärligt. En veganpizza. En kebabrulle vore fan. Kebabmeny här. Kebab med bröd. Ja, vi kickar en sån. Okej, nice. Den är på väg nu. Vänta. Den väntar lite med hur lång tid det kommer ta. Vänta, vi måste vänta på det. Jag måste bara. Har vi 200 i kontant? Nej. Vi tog att vi skulle betala på plats. Kings and me, tjena. Vi lurar in den i rondellen. Han kommer komma in, han kommer aldrig komma ut. 02:32 kom han. Klockan är 01:40, det är fan 50 minuter. Vad ska han göra? Natta ungarna, käka pizza själv, kolla på fotboll eller? Du har ett gympass emellan. En timme typ. Okej, men vi väntar till 02:32. Klockan är 01:40. Varför är det 32? Varför är det 02:30? Jag vet inte. Tjena. Vi hörs när vi har en update. Eller när konungen kommer. Han. Eller hon. Eller en penna. Lista här. Någon var ju på det så på krök med någon så här. Var en brud där som bara. Hon sa att hon identifierade sig själv som ett träd. Jag heter Daniel. Jag är fucking kebabrulle. Ät mig. Pizzeria ringer. Tjena. Men, har du beställt en vision och kebab med bröd? Exakt.
Ja, men du har skrivit inte... Du har skrivit inte din nummer. Det är Augustelsvägen 1. Okej, det är... Det var McDonalds Nacka, Vikdalsvägen. Det har inte nummer, ingen nummer. Men vet du vart McDonalds vid Nacka ligger? Vid Vikdalsvägen, om du vet vart det är. En mack här bredvid, Circle K. Vet du vart det är? Men kan du skicka precis din adress, men jag vet inte. Okej, vi tar upp den här. Vikdalsvägen 50. Vikdalsvägen 50. I rondellen ligger vår grossbutik. Okej, jag ska ringa från min telefonnummer. Kan du skicka din adressen till mig? Jag ska ringa tillbaka. Ska jag skicka adressen till det här telefonnumret du ringde ifrån? Ja, jag ska ringa tillbaka från min telefon. Okej, absolut, yes. Tjena. Ja, snälla, skick din adressen. Ja, jag smsade nu precis. Ja, jag har fått det som jag tack. Okej, bra. Ring mig när du är framme så... För alltså grejen är, vi tältar här i en rondell liksom, det är det. Okej, det är rondellen. Ja. Vi ska ringa på dig, vi kommer så snart. Ja. Det är bara att klacka på dörren när ni kommer. Yes. Ja, tack ja. Så Hej. Vad jag absolut också. Klacka på dörren när ni kommer. Varför ska han ha en timme på sig, en kebabrulla och en Vesuvio? Det är min fråga. Det skulle fan fråga han. 10 minuter alltså, en kvart. Gullmars och från Gullmarsplan hit, nu på natten, det är fem max 10 minuter. Nej, det är inte 10 minuter. Så, och vad tar du göra där? Max en snabb pizza. Ja, så alltså han... Och... Han måste göra någonting innan. Hallå? Yes. Vad sa du? Nej. Har du åkt förbi en rondell? En stor rondell? Engelska? Yes, I can speak English. Where are you now? I'm gonna look outside to the rondell. Yeah, if you come back here, you will see us. Oh. Tjena, tjena! We're sleeping inside here for the night. For what? Yeah, to see if we can do it. What? Like, people like to see if All right, how much was it? 200? Pengar till kungen! 100? Nu ska vi... 200? Gärna 20 bara. Sådär. Okej, okay. Thank you, man. Thank you, man. Bye-bye. Take care. Då är vi tillbaka till vårt... Nice, pirre! Här är vår pizza, Vesuvio, kebabrullen. Open that shit. Ja, det var inte slicead. GG, hur fan ska vi slösa den här? Okej, men det är ändå nice. Okej, kebabrullen. Kolla, jag tog kebabrulle. Nej, kebab med bröd. Nej, jaha, men vad fan. Jag tog kebab med bröd. Jaha, men jag trodde det var. Okej, men det där ser lite legit ut. Får se. Ja. Lukta. Oh, jävlar, lukta tacos. Tänk på tacos. Ej, vad gott. Ej. Vi var inte hungrig idag, men idag sa vi ska äta då. Ska vi äta? Ska vi gå till mitten? Vad gör du? Vet du vad du kan göra? Lifehack of the day. Ja. Kolla, jag kom på det här i huvudet nu. Jag tror det kan vara nice. Ja. Lyssna. Nej, men vad fan gör du nu? Helt ärligt. Vad gör du? Vad gör du? Vad gör han? Yeah. Lilla pizzan, du har en pizzarulle. Fiffan! Nej, man drar! Man river bara lite. Om fan bara visste att jag sitter i ett jävla tält och käkar pizza just nu. Det här. Ja, det funkar väl. Jag hänger liksom wow, den ser ganska tråkig ut om man ska vara helt ärlig. Fan vad mysig var det grabbar, eller hur? Ja. Nej, men vi ska dega lite nu, den blir nog boka en taxi och dega. Nu kollar vi lite film. En portabel DVD-spelare. Ey, vad står det på dig? Klockan är 03, typ såhär 10 tror jag. Det enda bilarna som åker nu är typ taxibilar. Ja, här är vårt snörhjul. Kolla, alltså vi har byggt upp en liten camping. Nu just det, jag käkar upp den här förut. Samuel! Vi degar lite i hotellet tänkte jag säga. Men, så tänkte vi försöka kolla om vi kan hitta någon taxi sen och köra den här. Att han kör typ 10 varv runt rondellen. Det vore jäkligt kul. Vi ska bara ha en liten tour här. Tjena, här bor vi. Och här är mina växter. Vi har lite sobajor, vi har lite plantor helt enkelt. Här liksom, här kan man gå in. Vi har flera ingångar. Hur mysigt ser inte det ut? Alltså ärligt. Här står man, och här åker bilarna. Och här bor vi. I en djungel. Alltså helt ärligt, jag ska inte ljuga. Det här är nice. Alltså det här är nice. Okej, jag borde inte uppmana till det egentligen, men... Nej, det är fan inte nice. Det är nice. Men okej, jag säger så här. Om, svårighetsgrad. Ön och tälta där på det där berget och grejer. Det var typ här. Jag säger det här är kanske
här någonstans. Det är möjligt, men man ska inte göra det. Det är varmt och skönt här. Okej, det är jobbigt att det låter med lite bilar och grejer ibland, men alltså så här, nej, vet du vad, jag tycker det är nice. Jag diggar det. Vi går in här i vårt crib och degar vidare lite. Så hörs vi när klockan blir lite mer. Kanske när vi hittat en taxichaufför som vill snurra runt oss i en rondell tivar. Vem vet? Jag vet inte, vad kan man hitta på i en rondell en natt? Ja, vad kan man göra då? Kan hänga i träden. Ja, det kan vi göra. Tjena, tjena. Tjena, tjena. God morgon allihopa. Boys, vad är klockan? 05.11. 05.12. 05.12. Tjena, tjena. Tjena, Ola. Är allt bra, eller? Okej, så klockan är 05.12 eller vad han sa. Jag vet inte riktigt. Vi har typ kollat på film nu i... Ja, vad blir det? Ja, 2 timmar någonting. Jag vet inte fan. Vi har bara degat i... Varför ser det rummet? Nej, men nu är det liksom som... Nästan, inte mitt på dagen, men alltså... Nu är det morgon helt enkelt. Vi har inte sovit någonting. Då klassas det som en, ja, men övernattning. Övernatten, ja. Det är fan sant. Det har vi gjort, ja. Så jag tänkte... Krypa in i djungeln här igen. Mysa lite till. Jag vet inte, vi har inte gjort den här taxigrejen än. Vi har inte fått tag på någon taxi. Det åker runt så här bilar här ibland. Och vi har försökt så här vinka in dem och grejer. Men de verkar inte, antingen ser de inte oss eller så vill de inte. Jag vet inte riktigt. Men jag funderar på att ringa en Uber snart. Och kolla fan, vi vill köra lite varv runt rondellen. Bara för skojskel liksom. Jag vet inte riktigt hur länge till vi stannar här. Alltså förut var jag trött när vi kollade på film. Jag var så nära på somna, men nu är jag fan pigg. Nu är jag stavklar. Nu är jag redo för att göra roliga grejer. Eller vad säger ni? Tjena, tjena, gott folk. Klockan är om någonting på morgonen som jag sa ganska nyligen. Välkommen hit, följ med till min koja faktiskt. Ett litet spin the wheel som ni ser här. Och förut så skulle vi då beställa Uber Eats eller online pizza. Det gjorde vi då. Om den hamnar på den röda nu, då ska vi försöka hitta en taxi, Uber någonting. Och försöka få den bara åka massa varv runt rondellen. Och bara kolla vad de säger. Jag vet inte fan, jätterandom. Vi kör bara. Let's rumble! Fyre. Och det är röd! Det är röd! Eller? Ja, det är röd. Det är röd. Åka taxi. Runt rondellen, okej, okay, vi kollar många varv vi kan få till. Fan vad kul, all right, vi letar upp en taxi. Om ingen vill komma hit så får vi bara hitta någon så nära här som möjligt. Du eller? Vi löser det här, yeah. Okej, okay, så vi försökte få tag på en taxi från rondellen att de skulle komma dit. Men det var ingen taxi som verkade vilja göra det. Vi bestämde oss för att gå till en taxi som vi såg från rondellen, som låg ungefär 150-200 meter ja, därifrån. Så vi frågade han ifall han ville skjutsa oss till vårt hem, ja, till rondellen. Och köra några varv där runt och ja, ha lite skoj liksom. Vi gör en liten rolig grej här. Vi ser rondellen där framme rätt i mitten där. Vi har gjort en övernattning där i tält. Vi har tältat det i rondellen. Vi tänkte så här, kolla hur mycket skulle det kosta och åka taxi bara runt några varv i rondellen. Går det att göra? Bara för, alltså så här rolig skojskul. Ja, men fan kul. Ja, då kör vi. Sånt håller vi på med dagarna om dagarna. Det är... Här har vi vårt boende. Där, så här, det ser du, där, det är 2 tält. Ja, jag ser det. Ja, jag tänkte bara, vi åker bara några varv runt här liksom. Bara för, ja, ja, bara för skojskul. Bara kolla in de fina kontrasterna liksom. Det är en kille. Ja, exakt, det var på det. Ska vi köra ett varv till? Nej, men fan vad kul. Jag tog några varv runt rondellen. Hur såg det ut? Det såg skitkul ut. Tjena, tjena. Är vi går tillbaka till vårt hem tycker jag. DJ. Sover du? Får se. God morgon. Tjena, tjena. Sover du gott? Ja, nog då. Nu börjar alla bilar åka runt här på morgonen här. Klockan är 6:30 på morgonen. Klockan är typ 6:30 på morgonen. Man hör att nu är det mycket trafik här ute. Nu är de igång. Det är väl bara en tidsfråga när folk ser oss. För nu är det liksom, det kommer ut när det var mörkt. Men nu är det verkligen ljust och folk ser oss tydligt om fan. Så vi funderar på att dra snart eller stanna kvar ett tag till. Jag vet inte, eller vänta tills någon ser åt oss. Det är det som är frågan. Men vi har klarat hela natten i alla fall. Jag vet inte riktigt vad som mer finns att göra. Om jag ska vara helt ärlig. Right, klockan är strax innan 7 nu. De här 2 gossarna, de ligger fint täcka där. Ah, DJ! Okej, jag har fått liv i grabbarna. Verkar som att vi ska packa ihop lite nu. Ska vi kolla hur det ser ut där ute nu? Tjena, tjena! God morgon allihopa! Tjena, tjena! Välkommen till ny dag! Idag är det fredag. Nej, nu blir det hem och dega det tror jag. Men som jag sa innan, det var mysigt. Det var mycket skön och roligare än när man säger så. Right, vi är full rulle. Vi har faktiskt tagit bort det här tältet, blå tältet, som ingen har varit i, typ någonting. Så nu tänkte vi rulla ifrån. Vad är klockan exakt till de som kollar? Till de som undrar. Tjena, jag kan inte ens prata. What's up? 0702. Vi skulle ändå klassa som en överrattning, för nu är det många som är ute och vandrar. Mycket bussar som är och kingar runt liksom. Morsan, man har tidigare gått upp, eller? Var tidigare gått upp? Ja, alla från bussarna, bara, alla från bussarna sitter så högt upp, de bara glor sönder på oss. Hej! Ray! All right, Europa. Då är vi klara, nu taggar vi härifrån. Jag tror klockan är typ 7:30 någonting nu, eller? 7:30 hos mig, ja exakt, det är det. Bra jävla krigat, nu rullar vi ut från den här rondellen. Vi har då varit hela natten, det är jäkligt mysigt egentligen om man tänker efter. Tjena, tjena, god
morgon, god morgon! God morgon, Robert! God morgon, traktorjävel! Här har varit vårt hem. Ja, vi har ju lite packning. Jag ska säga, jag tror inte jag använder någonting förutom luren, snackset och... Powerbank och det är Supreme-hjulet. Dubbel upp. Två bickor använder man också, men det gör man ju hela jävla tiden. Man får stå och parkera i en timme, Matt. Jag har stått där hela natten. Ingen parkeringsplats. Jag har inte ens P-skivor. Nu är vi hemma hos Dulle, eller utanför Dulle. Nu ska vi skjuts... Ja, nu ska du hem och slagga. Eller in och slagga. Fan, jag kan inte prata. Alltså, jag dygnat. Mina ögon börjar svida. Jag borde inte köra bil nu egentligen, men... Ja, tjena, hej, jag är här, jag lever. Boys, jag måste bara säga. Vem fan är det som måste klara här? Ingen. Noll. Jag trodde faktiskt snuten skulle komma flera gånger och... Det gjorde de, men de åkte förbi. De, ja, exakt. De åkte förbi, alltså utan att överdriva nu. När över vi 20 gånger. Över 20 gånger såg vi polisbilar. Sen när vi var i tältet, under många gånger de åkte förbi det också. Vi hörde ju bilar utanför, men det är så här, ja, säkert hur många som helst. Sirenerna. Ja, sirenerna och diskolampor grejer. Ja, diskolamporna och grejer. Alltså, så här. Och då måste jag sätta oss 100%. Andra bilar och bussar grejer, de glodde ju rätt in på oss grejer. Så snuten verkar inte bry sig, jag vet inte riktigt. Om det är någon som kollar på videon som kanske är polis, eller har någon farsa eller morsa som är polis, fråga jättegärna dem och kolla vad de säger och kommentera i videon. Eller om ni har själva koll på lagen, för det vore intressant att veta vad det är. Men jag får ta tacka för mig. Glöm inte att prenumerera på kanalen nya och glöm inte att like också. Följ med PC också, så vet du det. Och med det sagt så får jag ta och tacka och kinga för mig. Och glöm inte att kommentera också i kommentarsfältet någon annanstans vi kan övernatta på, någon så här sjuka ställen. För det börjar bli en grej alltså. Nästa video kanske vi uppgraderar vårt tält också. Vem vet? Eller ut med det.